sammen Europa, välkomna till mötet. Jag tänkte att vi skulle råna den rikaste mannen I hela Sverige. Men vi ser här att han är väldigt rik. För att han har snygga bilar, ett stort hus och man ser att han har vakter. Tack för mig! Han sover där borta. Då måste jag... Då har vi kassaskåpet. Pengarna. Så vilken var det du såg? Var den här? Eller den här? Eller den där? Ja, den här. Vad en polis. Han ska inte få ta mig. Åh nej, en tjuv. Hehehe